Hej på allihopa. God dag, god dag. Hej på allihopa. God dag, god dag. Hej på allihopa. God dag, god dag. Jag hade visst lite medhörning, men nu är den borta. Ska ställa in den där och sådär. Ja, mina vänner, då är jag på jordtrackssimulatorn. Och ska köra lite grann. Se om någon dyker upp utav mina kompisar. Jag ska bara titta efter vad det finns för någonting på arbetsmarknaden här. Här där jag är. Här är jag. I Kaliningrad. Sorteras efter lastvikt som vanligt. Jag såg att det fanns några rör. Jag tror att det var där jag var. Där har vi farlig last också. Det är ju bra betalt. Ska se vart det är någonstans. England vill jag inte köra till. Det är ju för lite för kort olja. Det var ju lite längre, ser jag. Det ser ut att vara en enkel körning i så fall. Jag kör och sen lägger vi av för ikväll, för det är ändå lördag. Lördag. Man vill vara lite med familjen också. Ska se hur lång den där är. Det är hugget som stucket på den där. Det är 790. Det var för kort. Den där var för lång. Den där är för lagom. Nej, det skojar på den där. Jag sa för lagom. Det verkar ju vara en tur som jag skulle kunna ta. Ska bara flytta på mina grejer här så. Där har jag flyttat på den. Så där. Kör vi igenom den delen. Polen och är i Tjeckien och ner i Slovakien. Det blir bra det. Den tar vi. Den ska vi klara oss förbi. Jag tror jag ska ändra lite grann på en sak bara. Ett ögonblick, jag ska ändra på en text här. Så är vi klara där. Och sen tar vi den. Så. Hej på allihopa. Nu ska vi köra olja. Nej, det var inte där. Det var längre fram. Kör med min gamla heliga Scania. Och jag har ju gamla Scania Vabis-märket på. Det var lite trubbel i början här. Jag hade fel version utav ETS-en. Jag visste att jag hade 137-an. Jag tänkte, medan jag låg och sov ett litet tag här, så skulle jag ladda ner 136-an. Men det blir inte något fel, naturligtvis. Så att jag var tvungen att göra om alltihopa. Men nu har jag 136an i. Lite synd bara, för 137ans ljud var ju så fint. Men jag hoppas att ni var bra. No problemas. Hallå där.
Hello, varför syntes inte den då? Är det något fel här nu? Vänta lite grann. Jag ska kolla så att jag har ställt in allting rätt för att jag såg inte ditt meddelande. Vad har vi den då? Det var inte den. Chatbox, där var den ja. Chatbox. Den ska vara igång. Ma? Varför inte jag sen där? Nu skriver jag hej på det där. Hej. Ah, hallå där. Nu fungerar chattboxen också. Ah, jag förstår inte varför den. Nej, det har de inte. För att. No, no. Sorry, sorry. Det har de inte. Det är synd. Men okej, jag ska köra lite olja i alla fall idag. Olja, olja. Kan det vara hårolja? Nej, det är synd att vi inte har 137. Det längtar jag till också. Det skulle vara så bra. När jag tog och la mig och vila. Du sa ju att du skulle göra det, Jocke. Då gjorde jag det också. Så jag får köra med 136 fortfarande. Nej, jag körde ju lite grann specialtransport och då var jag på 137. Sen när det var klart så tog jag och ställde in att jag skulle ladda in 136 och sen då när det var dags att streama körde jag igång. Men se, det gick inte. Och sen blev det lite annat krångel också så att jag fick göra om den lite grann, men nu har jag rätt version. Man klagar ju utav helsike när man kommer ner ifrån 137. Men som tur hade man sparfiler. Så man kunde använda sig utav dem. Så nu på lördag idag så kör jag nu multiplayen. Och låg och sov och missade att jag skulle lämna in travet också. Så det blev inget travinlämning den här B75 den här lördagen. Och det var lite tråkigt. Men, jag sparar 50 spänn i alla fall. Vad ska jag göra med dem då? Jag får väl köpa någon bulle någonstans. Jag kan ju inte gå ut heller för jag är ju i riskgrupp. Så att därför blir det ingenting utav det. Men det var kul att köra lite specialtransport i alla fall ska jag säga det. Så det gör man gärna om. Så att jag fixar till bromsarna än verkar det så. De ska ta lite bättre. Alltså den är där borta. Där står den. Ha! Man nu skulle ju titta om. Titta lite. Men det gjorde man inte. Man trodde att det skulle vara den brukar vara. Men det var den inte. Där ställde jag till stolen som har satt lite bättre. Som du ser så har jag fixat lite grann för dig, Jocke. Mats grabben min var hälsa på. Han tyckte vi skulle fixa lite grann dona. Så att du har blivit VIP här, tyckte han. Jag pratade ju så mycket med dig, tyckte grabben. Så att vi fixar till VIP. Ja, och så förklarade han vad VIP var, men det har jag glömt naturligtvis. Men. Det ordnar sig nog. Jag får läsa på lite grann själv.
är så lite så. Men du behöver inte förklara vad VIP är. Jag måste ta själv och reda på det, för annars så kommer jag glömma det igen. Och det är ju lika bra jag själv läser om det. Det var roligt att köra faktiskt de där. Hej hej, hej hej. Biltema, som du ser så har jag tillfälligt kopplat bort min Nightbot. Jag ska se till om jag ska ha den kvar eller inte. Den ligger avaktiverad just nu. Grabben min tyckte definitivt att jag skulle ha den igång. Så vi får se om jag har det. Just det, jag skulle titta efter om jag skulle köra några roliga vägar på väg mot målet. Så då ska jag titta efter det. Men det finns inga roliga vägar här vad jag kan se. Jag har ju alla vägar av körda, menar jag. Körda. Vi kör den lite här, tror jag. Det blir nog bra det. Ni får nöja er med det vanliga ljudet om ni inte vill sitta på här framme och åka. Kommer du hem imorgon, Jocke? Eller blir du där till måndag? Ah, okej. Okay. Yes, det är bra. Bra, bra. Ja, nu kommer vi till en trafikplats igen. Hej på allihopa som tittar på. Hej hej.
Men jag ska köra mer specialtransporter, det kan ni lita på, för det här var jätteroligt. Jag körde 3 transporter. Och det blev mer. Lita på det. Som ni ser har jag ett litet mål här också. Jag tänkte skaffa en Elgato-grejer. Så att den som vill kan ju. Men det är inte nödvändigt alls. Det kan inte tvinga er till någonting, men frivilliga. För som ni ser så har jag takfläkten i bakgrunden och sånt där. Och det har inte grejer så jag kan hänga upp någonting heller, någon typ vägg bakom, utan ja, vi får se hur det går. Se till att du kommer igång, Jocke, på ETS:en, så alltså vi kan köra någon konvoj. Och samma gäller Ormhult. Vi körde ju igår och ja, det skulle vara kul att köra fler gånger. Men du har ju dina arbetstider och scheman. Och vi får ta den när vi får tid. Ja. Då blir det imorgon. Vi kan väl komma överens om någon tid imorgon och köra lite igen, så det går fint. Men ikväll vill jag ha lite fritt från lastbilar och sånt där. Jag vill ta det lite lugnt och prata med familjen medan mamman är hemma här innan hon åker på den jobb. Men sådär rakt upp och ner kan jag ju föreslå då imorgon söndag 11:00. Hur låter det för dig, Jocke? Låter det som en bra idé? Bra. Då kan vi säga det. 11:00 kör jag igång med
streaming också, så ni som är intresserade av att se mig köra, så då är det bara att hoppa in klockan 11 cirka imorgon. Så blir det nog bra. Och om Ormhult har lust så får han hoppa på också klockan 11. Om man är online nu vet jag ju inte, men jag hoppas att han har tid. Det går en kilometer i taget, ser jag här. Oj, där gick det lite väl fort i den här kurvan, tyckte jag. Då är det ganska bra här i lägenheten. Vi har nystädat och det luktar så gott här. Hela lägenheten. Så det är perfekt. Men vi kan ju inte ha blommor. Jag önskar jag kunde ha blommor, men jag har en katt som jag inte vill riskera att han blir hungrig när han ser blommorna. Så att det får bli blomlöst. Men jag skulle önska att man kan ju fråga faktiskt på någon blomsteraffär om man har några blommor som är okej för katter, även om de försöker smaka på det, och så är det inte farligt. Vissa blommor är ju farliga. Det kan ju gå riktigt illa, men om det finns blommor som tål, som katter tål äta, smakar på sånt där, skulle man kunna testa i alla fall och sätta några färska blommor på något bord eller någonting sånt där. Just nu törs jag inte göra det. Så om det är någon i streamen som vet någon blomma man kan ha där, så det skulle vara intressant. Jag ska ta tankar nu. Det börjar närma sig en tredjedel. Så, då fyller vi på några liter. Hej på allihopa i streamen. Pensionären anmäler sig för arbete. Så, nu kan vi köra vidare. Big Boss kör vidare. Ja, just det. Den skulle jag ha igång också. Så där. Jag ser att det är Big Boss.
Senior Citizen. Herregud, vad tiden går fort. Det är redan pensionär. Men det är skönt att vara pensionär, ska jag tala om för det som inte är det. Man kan vakna när man vill, sova när man vill. Så det är en liten fördel. Men i dessa tider som det är idag och nu så här, så är det ju stanna inne. Man kan ju faktiskt åka ut till naturen och ta med sig en fika. Och jag tror jag tar mig fan jag ska göra det här imorgon. Efter vi har streamat. Då ska jag packa en liten låda eller korg eller vad man ska säga och dra iväg. Det finns ju jättemånga ställen här omkring som man kan stanna till och ta en fika på. Och se på naturen och höra fåglarna kvittra. Om man hör dem längre när man börjar bli gammal försvinner ju de höga tonerna. Men det ska nog gå bra. Jag har hört dem när jag har varit inne i mitt rum här. Sovrummet med vädringsluckan fullt öppen och då har man hört fåglarna. Det låter så kul. Så det blir nog till imorgon att eftermiddag att åka ut en stund. Jag tror jag ska ta en bild här över släpet och dra i bilen så jag får en sådan liten bild att ta. Så. Så, nu ska vi köra bakåt lite grann. Och så kör vi lite uppåt. Vad var det för bokstav då? Nej, det var Q, Q. Uppåt, så. Så man får med lite grann utav varje där. Så. Så är vi vidare. Har vi kvar 61 mil drygt. Jo Jocke, jag kom på en sak. Jag hade ju kopierat in den här filen som jag fick utav dig. Men det är aktiveringen utav den som vi måste titta efter. Hur man gör, för det har jag glömt. Om du har lust att hänga med efter streamen. Warszawa, Polen. Mycket man tänker på då när man är Warszawa, Polen. På 40-talet tänker man då huvudligen och helvete på jorden alltså. Usch. Usch, usch, usch.
för 30 år sedan ungefär. Då flög jag tillsammans med mina kamrater på jobbet ner till München. Här ska vi sänga för tusan, här kan vi inte prata. Och då åkte vi ner till München och bodde på hotell där och besökte Dachau. Men det var ett väldigt minnesvärt ställe. Högerligen. De som bodde i München, de visste inte om att det fanns ett läger där i Dachau. De visste bara att det var folk från något ställe som kom och fixade till vägar och sådant. Men de visste absolut inte till att det var i deras närhet. Bara några kilometer ifrån stadskärnan. Och så där var det säkert på flera ställen att det var liknande hugaligen. Så när kriget var slut och amerikanerna då kom in i München, då, jag vet inte om de tvingade, men de skjutsade ut boende i München ut till det där stället så att de fick titta på. Och de förstod inte att det var så där alldeles utanför deras dörr i princip. Ja, det var fruktansvärt att se. Man har ju hur det såg ut på minnesbild på det fortfarande efter 30 år. Ja, men nu ska vi inte prata om det. Nu ska vi prata om att ha lite roligt. 55 mil till målet. Det var lite andra lastbilar det var omkring här. Väldigt tomt. Jag har inte mött någon än. Men det kanske beror på att det är bra väder och folk är ute. Istället för att som jag sitta in och köra. Och som ni sitta in och titta på. Ja. Jag tror det är väldigt varmt ute här också. Jag tror säkert att det är minst 24-25 grader ute just nu. Och jag antar att du har svettit utan bara den, Jocke. Med fläkten på för fullt. Ja, jag vet inte hur varmt det är på balkongen. Jag ska ta och titta efter, hör du. Om du väntar ska jag titta efter på balkongtemperaturen här.
Så, 25,2 har vi ute på balkongen. 25,2. Så visst är det varmt. Men jag har balkongdörren stängd, för öppnar man den så släpper man ju in värmen. Jag vet inte alls hur mycket jag har i där jag sitter. Det vet jag inte alls. För jag har ingen termometer. Jag har sån här elektronisk med laser som man siktar på. Men den kan man ju inte använda i såna här fall, skulle jag tro. Men där jag sitter är inte svettigt i alla fall, så att just så jag skulle tro att jag kanske har 21 grader där jag sitter kanske. Sen har jag ju en fläkt uppe i taket också. Ni ser uppe till vänster där mitt där du ser mig, där ser ni ett blad utav den här propellern. Som men jag vill inte ha den igång, för det blir bara dragigt och risken att man blir dålig utav drag, det vill jag inte. Så den är aldrig igång. Bara står där och samlar damm. Men jag har ju en AC i vardagsrummet, men den är så långt bort ifrån dörröppningen så att man kan inte dra fram den och rikta in den i rummet där. Det går inte. Annars så hade det varit alternativ om det hade varit väldigt varmt. Men den kräver ju utblås, och det har jag gjort ett hål i balkongdörren. Får jag betala sedan då ifall jag säljer lägenheten. En ny dörr. Men jag har gjort ett hål med hjälp av en tigersåg och lite annat smått och gott. Så den gör att det blir lite svalare i vardagsrummet om man sätter igång den. Men sen finns det en liten tank på den som fylls upp ganska snabbt. Så efter 5-6 timmar med AC:n igång, då måste man ju tömma den där tanken på vattnet. Det är ungefär som man har en torktumlare och inte har något avlopp för den, så måste man tömma en tank där också. Fungerar ungefär på samma sätt fast det är kyla jag får ut i vardagsrummet. Jag köpte den och gav bort den till min äldste son som bodde i en lägenhet, men han ville inte ha den. Ja, så fick jag köpa av honom den, för att jag gav ju bort den till honom, så att jag fick lite pengar för den, så att det blev väldigt dyrt att se det här. Men så kan det gå. För 40 mil drygt kvar. För det som har kommit in så där lite efterhand, så kan jag tala om att jag kör ju en last utav olja till Bratislava, 19 ton olja. Vad kan det bara för kubik? 12 kubik kanske? De här släperna väver ungefär 12 kubik som de rymmer kanske. Thank you.
Hej på allihopa. Olja till Bratislava kör jag just nu. Och sitter hon är så där i bilen. Det är väl 37 mil kvar. Blir en kilometer åt gången. Förut idag så körde jag Special Cargo, så ni kan ju gå in på Twitch och titta på den inspelningen om ni vill det. Jag hann med tre olika körningar på den. Det här kommer jag definitivt att göra om eftersom den går ju på 137 med det härliga motorljudet bland annat. Enda sättet ni kan få lyssna på ett härligt motorljud, det är om jag gör så här. Det blir ju lite annorlunda bild när man sitter fast tryckt i grillen. Bäst man går tillbaka till det här om man ska, så man inte ska krascha in i bron. Jag längtar till 137, som många andra gör. De här hörlurarna, Jocke, de är jättebra som jag hittade, det vi, jag och Mats, hittade i garaget efter min andra son. Det var ju Razer-kraken, hörlurar. Headset kanske man ska säga. USB-kopplat. Mycket bättre än mina gamla hörlurar från Dollar Store för 160 kronor. Jag antar att de här kostar mycket mer.
Och de här är USB-kopplade. De andra var med varsin 3,5 mm koppling till datorns audio ut och in. Tyvärr så hade jag bara 4 USB-kopplingar, så jag fick då låta musen och tangentbordet dela på en utgång med hjälp av en hub som jag hade. Fungerar ganska bra. Det enda som att mitt G15 inte visar klockan. Det var enda grejen, så att jag har beställt lite andra grejer nu som förhoppningsvis ska, att det ska fungera. Men vi får se. Det är ju inget brådis det här. Det funkar ju som det gör nu. Och klockan behöver jag ju inte ha fungerande, för att det spelar ju ändå ingen roll. Jag har ju den uppe till höger och som på eran skärm, som där ser ni klockan. Jag upptäcker nu att jag glömde att sätta igång live-timen här, så att den är nollad utan någon anledning, så att så går det när man är lite glömsk. Men det har ju med åldern att göra säkert. Jag får skylla på det. Hjärnan är inte lika pigg som den var förut. Men det går bra i alla fall. Man får ju vara medveten om det och ta det lite försiktigt. Det blir ännu värre nästa år när man blir 67 år. Då blir det ju ännu mer man glömmer bort. Men det är riktig kris om man glömmer bort att gå på toaletten när man behöver. Då är det lika bra om man lämnar in direkt. Skämt åsido bara på det. En kommentar. Jag får ju fira den dagen genom att ge bort en prenumeration till någon. Det kan man ju tänka sig. Frågan är bara till vem. Nummer ett som är säker, att det ska ju vara en som följer mig, är på Twitch. Men vem det blir, det vet jag inte. Det får vi se. Ja, vi rullar vidare. Och det är ju nu inte långt kvar. 17 mil knappt. Att lämna ifrån sig oljan. Jag har bilradion gående nu här. Jag har ju musik som jag kunde spela för mitt annat. Det kan jag göra sen någon gång. För det brukar jag ha gående ibland. Jag har ett bibliotek på drygt 2000 låtar som jag kan spela. Som är helt okej för YouTube också, när jag sedan för över den här videon dit. Pappadippadå. Brno. Rakt fram.
Och vi ska inte köra rakt fram, vi ska svänga här framme tydligen. Oj, det kliar luktsensorn. Fel knapp, den var det. Båda knapparna är röda. Jag tryckte på fel. Hallå. Hallå där, välkommen hit. Ja. Du är hemma, såg jag. Vad härligt. Jag hoppas du har haft det bra med din hälsa på den du hälsade på. Japp, jag var ju svarsan då, så det var bra. Bra, perfekt. Nämnde du mitt förslag på... Det gjorde jag. Han sa att han inte gillar dem så mycket i de filmerna, så att han brydde sig inte om det. Okej. Okay. Men han tackade fel. Ja, tackar så mycket. Jag brukar se på dem ibland, och så ibland ser jag på dem James Bond som jag har sparat också. Och de är ju ganska bra, men nu börjar de bli ganska så där, för nu har man sett dem så många gånger så jag vet precis vad ska hända varje scen. Du kan bara ända sketch. Ja, i princip kan jag alla. Bara synd att gamla farbror Q han har gått och dött i en trafikolycka. Mm-hmm. Han var ju ganska gammal, den farbrorn. Han kom in och gjorde sina scener. Det var ett par minuter filmtid bara. Men det tog i alla fall en, två dagar. Sen var han klar med sin del av det hela. Mm-hmm. Men han var glad i alla fall över att ha varit med. Ja. Desmond Llewellyn, eller vad han heter. Hette. Och nu har de en ny Q, en ung kille, tycker jag i alla fall. Mm. Han spelade ju med i den näst senaste Bond-filmen. Visade han upp sig, så att säga. Okej. Mycket uppe du var här. Ja, kolla inte längre för att spela. Jaha, okej. Okay. Single player? Nej, MP. Ja, okej. Okay. Köra från där jag slutade i förrgår till Danmark. Mm. Hur känns det att vara utan det en dag då? Lugnt och skönt. Det var rätt skönt faktiskt. Ja. Det är roligare när man kommer tillbaka. Ja, förstår det. Absolut. Vad har jag kvar? 19 kilometer till målet. Mhm. Sen ska jag käka lite grann efter det. För klockan börjar bli middagstid. Jag törs ju inte säga vad jag ska äta, för då blir du säkert sugen. Jag kör på bara. Ja, det är ju det gamla vanliga thai-maten.
Jag blir sugen av det. Jag har så mycket mat. Det är så mycket så att det tar flera dagar att käka upp allt det här. Jag klämde en hamburgertallriken just att jag är rätt så mätt faktiskt. Ja. Och naturligtvis kom ju Mats också. Ja, vad gott sa han. Så, ja, då käkar han ordentligt. Han håller ju på att träna lite grann. Då måste det vara mycket... vad heter det då? Proteiner. Så han satt i sig mycket mat han sa, men det finns så mycket kvar. Så att han är ju riktigt, var riktigt nöjd och så, jag orkar att jag menar mer. Jag kommer imorgon så. Ja, herregud. Men det gör ingenting. Man kan inte säga ner till sin son helt enkelt. Oj. Då är man framme vid målet där, oljeraffinaderiet. Och så sitta och mumsa på 1 kilo lösgodis nu tänkte jag. Ja, då blir jag inte dugg sugen på, jag äter inte godis. Det är sån här, du vet, cigarottor och geléallon och... Ja, ja. Lite lakrits och... Och lakrits kan jag inte med. Det är fina grejer. Sådär, 415 000. Vad ska jag göra av med alla pengar? Jag har ju så mycket. 189 miljoner, nästan 190 miljoner. Mm-hmm. På att köpa och sälja bilar för fulla muggen här. Fulla muggar. Men det tar ju så lång tid då. Det finns ju lösningen i single player. Men vi får se. Ja, men nu mina vänner som tittar på streamen, nu får jag tacka för att ni har tittat på och önskar välkommen åter så där vi är klockan 11. Så ska vi köra lite grann. Om det blir single player eller multiplayer, det vet jag inte. Men någonting ska det bli imorgon klockan 11 i alla fall. Tack för att ni tittade. Ha det så jättebra på söndag afton. Hej med.